We addressed current tensions in the Middle East and implications for NATO's training mission in Iraq. NATO and all NATO allies take part in the global coalition to defeat ISIS. And NATO's mission in Iraq is an important contribution to the coalition's effort. At the invitation of the Iraqi government, we are helping to train forces in Iraq and prevent the return of ISIS. At our meeting today, allies expressed their strong support for the fight against ISIS and for the NATO mission in Iraq. In everything that we do, the safety of our personnel is paramount. As such, we have, for the time being, suspended our training on the ground. And we are taking all precautions necessary to protect our people. We are keeping the situation under close review, and we remain in close contact with the Iraqi authorities. NATO is prepared to continue our training and capacity building when the situation permits. We remain strongly committed to the fight against international terrorism. At our meeting today, the United States also briefed on the regional situation following recent attacks on coalition forces in Iraq and the strike against General Soleimani. For years, all allies have expressed concern about Iran's destabilizing activities in the wider Middle East region. We agree Iran must never acquire a nuclear weapon. We share concern about Iran's missile tests. And we are united in condemning Iran's support for a variety of different terrorist groups. We have recently seen an escalation by Iran, including the strike on a Saudi energy facility and the shootdown of an American drone. At our meeting today, allies called for restraint and de-escalation. A new conflict would be in no one's interest. So Iran must refrain from further violence and provocations. Där hörde vi alltså NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg direkt från NATOs högkvarter i Bryssel. En presskonferens efter att NATO idag haft ett extra insatt krismöte med anledning av situationen i Mellanöstern, framförallt Iran och Irak, efter att USA dödade den iranska toppgeneralen Qasem Soleimani och läget i regionen därefter har blivit allt mer spänt. Och Irak har också uppmanat utländska trupper att lämna landet. Och nu hade alltså NATO idag ett extra insatt möte om situationen i Mellanöstern. Och man uppmanar Iran till återhållsamhet och nedtrappning. Och vi hörde Stoltenberg säga flera gånger där också att alla NATO-allierade är väldigt oroliga för Irans aktivitet i Mellanöstern-regionen. Nu ska vi anropa vår Mellanöstern-korrespondent, just nu stationerad i Sverige dock, men Therese Kristiansson är med oss på telefon just nu. Therese, vad säger du om det vi hörde Jens Stoltenberg, NATOs generalsekreterare, säga här nu på presskonferensen? Ja, alltså som väntat så sa han, uppmanade han till att man skulle ta det lugnt i regionen och inte liksom nu förvärra situationen så att det här leder till en värre konflikt än vad det redan är. Det som jag också tyckte var tydligt, det var att han ju gång på gång uppmanade Iran specifikt och att inte ta till våld, men också kritiserade dem för deras tidigare aktiviteter. Just med deras iranstödda miliser runt om regionen och deras attacker mot diverse baser, men också attacken mot oljefältet i Saudiarabien i slutet av sommaren. Och han var ganska så kritisk, tyckte jag nog, mot Iran. Och vad kan det ha för faktisk effekt då att han var kritisk mot Iran? Ja, det stöttar ju, det visar ju på något vis NATOs stöd och allians med USA. Och gör ju kanske USA lite stabilitet och lite mer stöd i den här konflikten. Han tog ju också upp, vilket är intressant, att de hade träffat USA och Pentagon och blivit briefade
underrättade i efterhand då om orsaker till varför man har dödat Qasem Soleimani, och var ju också ganska så tacksam för det. Han vill inte gå på några detaljer, men det är klart att många undrar vad är det för detaljer som USA har haft som gjorde att de begick den här attacken och dödade en sådan högt uppsatt general. Och det berättar ju inte Jens Stoltenberg heller, men han verkar i alla fall han kritiserade ju inte USA för deras agerande. Så vad kan det här då leda till framöver? Det är svårt att säga. Mycket av det som sker nu är ju egentligen rutin, att NATO går ut, har ett möte och går ut och säger just det här att de ska lugna oss och försöka uppmana alla parter till att ta ett steg tillbaka och så. Det behöver inte leda till så väldigt, väldigt mycket, för det är ju inget förvånande som man har sagt, utan han tar ungefär den position som alla vet att de redan har.